Jag ska överleva i en rondell i 24 timmar. Och jag får inte under några som helst omständigheter lämna rondellen. Nu kör vi igång. Vi utforskar lite i rondellen. Är det maskros? Det här går liksom inte att äta, antar jag. Nej. Här har vi några vänner. Vi har Fort Charles. Sen har vi, vad är det här? Flamingo eller? Svan. Är det en svan? Flamboyanta Sven. Och så har vi till slut då Dr. Doink. Dr. Doink. Kan kladdigt. För varje timme som går får jag snurra det här hjulet. Om den landar på en glad gubbe så får jag en pryl. På en ledsen gubbe så blir jag av med en pryl. Men om den landar på den här röda djävulsgubben. Och det här får verkligen inte ske. Gud. Är du VC Barre? Det här fick inte ske. Så blir jag av med alla prylar. Och det får verkligen inte ske. Klockan har precis slagit 10. Det betyder att vi måste vara här till klockan 10 imorgon. Enligt väderprognosen ska det vara ganska soligt fram till klockan 1 i natt. Och då vill jag ju verkligen vara i ett tält. Och ett tält är just en sån sak som jag kan få med hjälp av hjulet. Så jag hoppas verkligen att jag har ett tält tills dess. Men jag kunde aldrig ana vad som skulle ske vid midnatt. Men mer om det sen. En timme har passerat, klockan är 11 och då är det dags för att snurra hjulet. Wow! Dra igång varuppspelningen. Det betyder att jag får en pryl. Och jag får ett kubb. Nice. Kubb, kubb. Klockan är 12. Jag tror att det är dags för att snurra hjulet. Nu hoppas jag inte att jag blir av med mitt kubb bara. Nej! Djävulsmannen! Men det betyder ju att mitt kubb försvinner. Det här fick ju inte ske. Nu är jag tillbaka där jag startade. Som tur är har jag fått med mig lite packning. En varm tröja. Toapapper. Lite vatten. Paraply. Oj. Och sen till den stora frågan. Hur går jag på toa? I den här spannen. Och för att ingen förbipasserande ska tvinga se mig när jag utövar mina behov så har jag det här pop-up-tältet. Gud vad lite då. Och jag får absolut inte använda tältet till något annat än behoven. Yeah. Jag spenderade en halvtimme i gräset till att det var dags att äta mat. Men eftersom att det inte fanns något att äta i rondellen fick jag undersöka. Kan man beställa Foodora till en rondell? In i Foodora-appen. Jag kan inte välja i rondellen, men jag kan välja precis bredvid rondellen. Och vi har beställt. Nu kurrar det i magen. Foodora-mannen är 5 minuter bort. Det är Foodora. Eller? Han åkte för långt, tror jag. I think you drove too far. I'm in the roundabout. Yes. Sorry, I can't leave the roundabout. It's a weird thing. Thank you very much. Thank you very much. Thanks. Bye bye. Thank you. Det gick. Första gången någon äter lunch i en rondell. Världsrekord. Hörru, nu klockan 1. Det är dags för snurra vårt lille hjul. Då kör vi. Och... nej. Ge mig pryl! Glad gubbe. Det betyder att jag får en pryl. Brassestol. Brassestol. Jag ska nu se hur många jag kan få vinka till mig. Yes. Yeah! Yeah! Ja! Yeah. Oh yes! Ja, men kan... oh, mannen! Klockan har precis slagit 2 och ni vet vad det är dags för. Att snurra hjulet! Kom igen, jag älskar min stol så mycket! Det var den bästa sommaren någonsin. Bara jag och brassestolen. Ensamma i rondell. Yes! Det är en glad gubbe. Jag undrar vad jag får. Måla grejer! Nu undrar ni säkert, Fabian, vad ska du måla för någonting? Och då är det så här, jag vill här och nu utannonsera att jag tänker bli Sveriges mest googlade person 2023. Jag vet att det är liksom 8 månader för sent med att börja med en sån grej. Men jag ska göra allt i min makt för att bli just den mest googlade personen 2023 i Sverige. Så jag tänker att den här canvasen ska få agera någon slags reklamskylt för mig. Och så ska jag bara skriva, googla Fabian Svorono. Är det inte sjukt briljant? Ja, jag tycker det i alla fall. Vi kör igång. Det här kommer bli så jävla uselt. Kommentera, googla Fabian Svorono här under. Vi måste uppmana hela världen om att de ska googla mitt namn. Tjena, googla mig gärna. Hallå där, kolla in skylten. Googla mig! Jag är faktiskt helt seriös med det här. Och den här skylten är bara första steget i en rad aktiveringar som förhoppningsvis kommer göra mig till Sveriges mest googlade person 2023. Jag satt och flög min drönare och då möttes jag av den här kära människan. Oh, hej, vad heter du? Alice heter... Alice, trevligt. Jag satt hemma och såg jag bara på Insta. Jag satt här så tänkte jag komma förbi. Det är så jävla skönt. Ska jag visa dig runt lite i min rondell här? Ja, visst. Vad jag har för grejer.
en brassestol här. Den kan du få provköra. Det här är fan det skummaste jag gjort. Du. Jag hoppas att han får Frankrike. Vad var det bästa med Frankrike? Svärdfisk. Svärdfisk? Svärdfisk känns som att det sticker i halsen. Ja, de tar ju bort själva svärdet. Det är svärdet man vill. Det är svärdet man vill testa. Exakt. Godkänd. Året Charles. Flamboyante Sven. Okej. Och så Dr. Doink här borta. Den passar, jag kan se den. Det var hela rondell experience. Vad är din verdict? Tomt. Mm. Väldigt tomt, men det kan funka. Tack så mycket. Alice är vår hedersgäst, så jag tänker att hon ska få spinna. Jag är jävligt nervös. Inte för att det är du, utan för att det här är ett jättenervöst moment. Jag förstår vad du menar. Spin the wheel! Nej! Jävelsmannen! Då försvinner allt jag har. Det här fick ju inte ske. Tack så mycket. Varsågod. Hej då, prylar! När man överlever i en rondell, i vildmarken eller i princip var som helst, så gäller att man har rätt kläder. Och just därför är det här äventyret i samarbete med Revolution Race. Under hela videon har jag faktiskt burit. Tjena! Tjena, det är YouTube-kanal. VC Barre! Är du han eller? Ja. Är du VC Barre? Nej. Vad coolt! Va? Vad är VC Barre? Under hela videon har jag burit kläder från Revolution Race. Typ den här tröjan, den här ryggsäcken, till och med mina dojer är från Revolution Race. Och det är för att de är bäst på det de gör. Och jag måste fastän ha det bästa när jag överlever i en rondell. Om jag inte hade haft det bästa hade jag troligen riskerat livet. Så om du till exempel är sugen på den här snygga fleece-hoodien, de schyssta dojerna eller de snabbtorkande shortsen, då använder du koden RONDELL20 när du köper grejer på revolutionrace.se. Tack Revolution Race för att ni möjliggör det här dumma äventyret. Och det här var inte sista gången jag stötte på VC Barre, men det får ni se sen. Vi har haft en mycket trevlig stund tillsammans, men nu måste tyvärr Alice dra, för du ska köpa någonting, eller? Jag ska handla lite citronmeliss. Bara en sån sak. Du är jättevälkommen tillbaka till rondellen. Jag borde fråga om vi är på kravnivå. Ja, men absolut. Ja, vi är det. Jag tror att det är dags för att snurra hjulet. Woo! Ja! Yes! Jag får en pryl. Och vad får jag? Jo, jag får en låda. I lådan har vi en burner-telefon. Och den har bara en kontakt som heter överlevnadsexperten. Och jag verkar bara ha 5 minuters samtalstid laddat i telefonen. Hallå, Oskar. Hallå, Oskar. Fabian här. Vilken Oskar är det jag pratar med? Det är Oskar Hammarstedt. Oskar Hammarstedt, årets Robinson-vinnare. Jajamän. Jag råkar befinna mig i en rondell i 24 timmar. Du sover eller i rondellen? Ja, precis. Jag tänkte ju sova här. Det kommer inte att regna på dig. Jo, det är riktigt dåligt. Oj då. Du har. Jag är väl utrustad klädesmässigt. Ja, men det är bra. Du kan klara dig utan. Jag tänker svensk sommar att jag kan inte regna då. Det ska regna hela natten. Detta hade hittills bara varit en kul grej, men nu hängde plötsligt mitt liv på att jag hade tak över huvudet över natten. Det verkar som samtalstiden börjar rinna ut här, men jag kanske ringer igen om det skulle dyka upp någonting. Ja, men gör det. Tack så mycket. Hej. Det här var alltså årets Robinson-vinnare, Oskar Hammarstedt. Kolla in hans YouTube-kanal som ligger här i skärmen och som såklart är länkat till i beskrivningen. 49 sekunder kvar om jag behöver ringa honom igen. Och då dök plötsligt mängder med folk upp. Jag har fått en besökare. Hallå! Vad heter du? Hallå där! Släppa nu vad du gör! Jag ska överleva i den här rondellen 24 timmar. Hej då! Så sköna! Hallå där! Om jag vill ha en present? Jättegärna! Ja, yes! Ja, yeah, tack så mycket. Jag fick en Nesquik bar. Till skillnad från det jag får från hjulet så får jag behålla allting jag får från utsidan för evigt. Det var en kladdig skärm. Ja, förlåt. Klockan är 17 och det är dags att spinna the wheel. Har ni sett vilken fin bild förresten? Det är från en viss musikvideo när jag sjunger Det är ditt namn jag går och frurlar på. Kolla på den efter att ni ser klart den här videon, vet jag. Okej, nu kör jag en. Den landar på glad gubbe, vilket innebär att jag får ett rep. Ett rep! Jag vet att ett rep kanske inte känns så jäkla användbart i en rondell, men jag har några idéer. Ett hopprep. En kul liten cirkel att kanske att stå i. Längdhopp! Så långt kom jag. Där hoppar jag ifrån. Enkel matte liksom. Då fick jag lite mer besök i rondellen. Hallå där! Ni är tillbaka. Får jag det här? Ja, sen är det en sak här.
Va? Oh, hell yeah. Är det ringphone-shot? Wow! Tjena! Va? Vad hela friden? Nej, men jag överlever 24 timmar. Okej. Okay. Ja, varför inte? Liksom. Va? Ja, ja, ja. Ja, nej, jag bor precis så. Du, vi ses då. Ja, bra. Okay. Gud, vad fint. Alltså, nu på kvällskvisten känner jag att det vore dags för lite pizza. Så vi kör pizzeria Castello. Tutto bene. Färsk vitlök. Det är det som avgör om det här blir en 5+ pizza eller en 1+ pizza. Och beställ. Färsk vitlök. 25-35 minuter. Rimlig tid. Okej, okay, nu kommer vi till moment of truth om pizzan innehåller färsk vitlök. Jag vet inte. Jag har ingen aning. Och jag... Dels vet jag inte om det är färsk vitlök på. Jag vet inte om jag kan inte se det riktigt. Och den är inte slicead heller, det borde jag bett om. Jag får väl riva av en bit och testa. Nu kör vi. Färsk vitlök. 5+ pizza. Pizza. 1+ pizza. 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 Det är färsk vitlök på! Yeah. Gud vad nice! Hell yeah! Mm. Jag älskar färsk vitlök. Det är så himla gott. Plötsligt kom WC Barre tillbaka. Som när jag berättade om att jag skulle sova i rondellen erbjöd mig ett täcke. WC Barre ska hämta ett täcke till mig. Men vad han sen kommer, det får ni se sen. Det här är sjätte gången jag snurrar hjulet. Om 6 till snurr så är klockan 12. Och då får jag inte snurra hjulet mer. Vilket betyder att efter klockan 12 kan jag inte få några fler prylar från hjulet. Men de prylar jag har klockan 12 och saker jag får utifrån får jag behålla hela natten. Då snurrar vi hjulet. Jag får en pryl. En matta / sittunderlag. Åh, glidig. Gud, vad gött det här. Om jag mot förmodan får behålla den här hela natten, då skulle jag kunna sova på den här. Jag ringer här. Hallå, ja. Hallå, det är Oskar. Var Fabian här igen? Ja, hej. Du, vi är väldigt ont om tid. Jag har fått tag på ett underlag som jag kan sova på kanske. Men det är gjort av vass. Är det någonting jag borde sova på? Ja, men det är okej. Det är bättre än ingenting. Okej, toppen. Inte fel. Och du, en till fråga. Är vi på kramnivå? Är vi på kramnivå? Kramnivå? Ja. Ja, gud vad bra. Ja, du har det så bra. Hej. Och där var det slut. Vi var på kramnivå. Sjukt. Något annat som var sjukt var min tur med hjulet. Men det skulle snart komma att förändras. Det är dags för ny spinnispony. Ja! Jag får ett mediakit. Som innehåller en projektor, ett elverk och ett PS5. Jag tänker att det är dags att spela lite PlayStation. Och då måste vi ha en bra projektionsyta. Så jag tänkte om jag skulle kanske hänga den här. Sånt. Något sånt här va? På den. Jag har aldrig spelat PS5 förut. Ja! Va? Du, vänta. Ja! Oh, hell yeah! Rocket League, let's go! Oh, nej! Oh! Jag är ljusen på Rocket League. Nej! Hallå där! Jag har chips till dig. Va? Visste du att det här är mina favoritchips? Älskar stjärnor! Vill du spela lite Rocket League? Nu ser jag inget igenom. Nej, jag vet. Det är väldigt dålig bild. Men den duger verkligen. Okej. Okay. Vet du hur man stänger av ett PS5? Det borde vara så, va? Hur stänger man av? Klockan är 9. Det är dags att spinna. Nu kör vi. Nej! Det fick inte ske, men den landade på djävulsgubben. Det betyder att mattan är borta, multimediakittet är borta, telefonen är borta. Jag kanske hämta grejerna. Jag har bara några timmar kvar tills det är då så att säga stängning. Okej. Okay. Gud vad synd. Jag försökte hålla modet uppe. Men innerst inne var mina tankar på att förbereda mig på att sova under bar himmel. Här kommer ju någon. Nej. Va? En present! Ja, men tjenare! Gud, va? Vilka fina... Va, 6 Red Bull? Och 2 Oreos. Gud, vad fint. Tack så mycket. Du, ha det så bra. Tack Wilmer. Hej. Gud, vad alla är sköna. Helt sjukt. Hej då! Med Wilmers present var mitt hopp tillbaka igen. Och jag snurrade hjulet för en av de sista gångerna. Jag har ju inget att förlora. Jag får en grej! Och jag får ett tält! Med ett tält kommer jag liksom klara natten. Det är inga problem. Det här är det enda jag behöver. Så länge allt går hyfsat vid nästa snurr så tror jag att vi löser det här. Trodde jag. Klockan är 11. Det är dags för
den näst sista snurren. Om jag förlorar tältet nu så har jag ju inget tält. Dö. Och jag kommer få sova bara under himlen. Jag tycker vi kör. Ganska bra tycker jag. Det här fick inte ske! Gud, det betyder att jag inte längre har något tält. Jag var på botten. Alla prylar hade försvunnit. Och WC Barre kom aldrig med något täcke. Han hade troligen glömt bort mig. Inventory check. 2 Oreo-paket. Stjärnor. Champagne. 3 fjärdedelars Mariekex. 1 Nesquik-bar. 1 rolig grej. 5 Red Bull. Så ser det ut. Men då förändrades allt. Om en timme ska det vara regn här ute. Vänta. Vilket kärt besök! Va? What the? Vad i hela... Jag fick ett tält! När allt hopp är dött kommer en man i en jeep och ger mig ett tält. Herregud. Det var också samma kille som gav mig champagnen. Vi måste fira överlevnad. Oj, den landade utanför. Nej, vi får ta den alldeles strax. För nu är det dags för lite götta. Man kan verkligen ha det trevligt i en rondell. Ingen som har sagt det till mig tidigare. Men det är det jag alltid trott om rondeller. Varför hänger inte folk i rondeller? Det ser så himla trevligt ut. Och med rätt liksom prylar, med rätt folk runt om sig, med vetskapen att man kommer överleva natten, så är det riktigt trevligt i en rondell. Langlois, Bruy, Crémin, Deloire. Jag har överlevt 13 och en halv timme. Men jag har aldrig monterat ett tält tidigare. Så jag och kameran-Erik fick hjälpas åt med att sätta upp tältet. Det ser riktigt spooky ut när man filmar så här. Kolla, så gött. Kolla, sova där inne. Hur gött? Lite annan vibe när vi börjar. Känns lite som att jag firar nyår. Vi har varit här i 14 timmar. Jag har firat lite. Det är dags för sista spinnen. Yes! Gud vad skönt att jag får ett liggunderlag! När jag tappade förra tältet kände jag att det var nästan värt att ge upp den här utmaningen för att liksom sova här bland mygg, i regn. Det hade varit fruktansvärt. Sen kom den här räddaren i nöden, gav oss det här tältet och nu liggunderlag. Så att jag kommer liksom sova ganska gött där inne. Sen kommer jag såklart behöva sova med liksom jackan på för att jag inte har någon sovsäck och sådär. Men alltså man kan ha det så mycket värre. Kan man borsta tänderna i en rondell? Ja. Godnatt hörni. Ses imorgon. Tänk er det minsta tältet i världshistorien. Det är lite mindre än så. Det är så litet så jag kan liksom inte ens göra en fullständig vink. Godnatt. Men under natten skedde något som absolut inte fick ske. Klockan 03.25 kom en lastbil som istället för runt körde rakt över rondellen där jag låg och sov. Men bara millisekunder innan lastbilen skulle köra över mitt tält kom Dr. Doink och bar med sina muskulösa armar lastbilen över hela Nej, skoja. Allt gick bra. Jag vaknade precis. Jag ser troligen ut som dödens man. Men jag har sovit jättegott här. Yay. Successful sleep. Jag har 3 timmar kvar i rondellen. Sen har jag överlevt. Och då kom champagnemannen tillbaka. Wow. Vänta, får jag den? Åh, jäklar. Tack så mycket. Vad är det för någonting? Det är kaffe. Gud vad fint. Stor termos. Skål och god morgon. Yes. Yeah. Mm-hmm. En sista spin. Jag får en väldigt speciell målargrejer. Igen. Jag kommer för alltid minnas rondellen. Och jag vill att rondellen för alltid också ska minnas mig. Fort Charles, flamboyante Sven. Dr. Doink, det var riktigt gött att lära känna er. Men nu ska jag dra härifrån. Hej då! Det var så himla härligt med alla som kommer förbi. Så mycket härliga människor, så mycket fina presenter. Det var jättetrevligt att träffa WC Barre 2 gånger. Han kom ju inte med något täcke där. Men bara hans närvaro gjorde hela vistelsen mycket trevligare. Och där slog klockan 10. Jag ska ta mig över till civilisationen igen. Okej, nu kör vi. Då tar vi vårt lilla steg över. Oh my god. En rondell, 24 timmar. Stopp, klar ju. För överlevnad, man med ett jeep. Rädda mitt liv. Okej, nu kör vi. En rondell, 24 timmar. Stopp, klar ju. För överlevnad, man med ett jeep.
Yes! Jag överlevde. Glöm inte att kolla in mina andra videos nu. Och glöm för bövelen inte heller att använda koden RONDELL20 när du köper saker hos Revolution Race. Ha det bra, hej då! En rondell, 24 timmar, snurrar djur för överlevnad, med jeep. Rädda mitt liv.